Och direkt från Anneli Rudé, här har vi Mikael Ramel. En lika stor applåd, men lite större. Välkommen hit, Mikael. Tack så bra. Tack, tack. Du har flyttat från Stockholm. Hur kommer det sig? Ja, man kommer ju till en punkt i livet när man vill pröva någonting helt nytt. Och jag har faktiskt länge letat efter någonting utanför Stockholm. Har nu hittat ett ställe som ligger i Sikfors. En liten ort utanför Hällefors, några mil norr om Örebro. Vad är det för dialekt? Det är en mycket blandad dialekt. Jag är ganska nyinflyttad. Jag har inte riktigt fått koll på det där ännu. Det ligger som i ett slags kryss mellan Värmland, Västmanland och Närke. Ja. Och du turnerar runt. Nu här i veckan har du jobbat i skolor i Småland. Ja, just det. Vad har du gjort där? Ja, jag varierar mitt turnerande lite. Spelar för olika typer av publik. Och lågstadiet är en mycket tacksam, fullständigt ohämmad publik att spela för. Den låten som du ska spela nu, brukar jag spela den där? Nej, den ingår inte i mitt skolprogram, så att säga. Vad är det du ska sjunga? Jag tänkte, det har nämligen stått i tidningarna en hel del om att vi bör omvärdera våran svenska nationalsång. Så jag ska nu be att få framföra ett bidrag. Mm. Varsågod. Tack. Du Domus, du Ica, du dragspelsmusik. Du myggbett, du dans på kinnekullar. Du plastkassars klirr, du fredagstrafik. Du glädjerika fika, saft och bullar. Du felstämda felor, du dur och du mål. Du kossor, du lingon, tuv om hagon. Du välkommen till detta land, kammar noll. Här öppnar vi vår famn, men bara lagom. Du är vad du har på ditt konto, hej mors. Du tillsatta kommission i Norden. Jag vet att du förväntar, jag vet att du Bofors vill leva och förhandla under borden. Vill både leva och förvandla jorden. Vidare så ska jag be att få framföra en gammal klassiker som Chuck Berry skrev. Den heter Johnny B. Good. Men nu är det ju så att man kan inte riktigt tänka sig en svensk trubadur framföra den här på svenska. Men det är ju så att det är mycket här i livet som man inte kan tänka sig, som man får råka ut för i alla fall. Så här kommer nu Johnny vid ån. Stadstrafik. Det växte upp en kille och han lirade musik. Han brukar sitta där vid vattnet som en skogens son. Och ryckligt gick om killen kallad Johnny Vion, som varken kunde skriva eller läsa särskilt bra, men kunde lira både rock och hade riande bra. Så gå, åk eller gå, gå, åk eller gå. Gå dit och lyssna på, åk eller gå, gå, till Johnny Vion. Han tappar bort kompassen och sitt protokoll. När han hörde tonernas elektricitet drogs han som om han var en förförd magnet. Och folk från sofflarna omkring och strömmar till och sa, oj, oj, den där killen kan ju lira bra. Så gå, åk eller gå, gå, åk eller gå. Gå dit och lyssna på, åk eller gå. Han sa i detta Svea rikes land, kan du säkert skapa det skogens band. Och ni ska lira häcken av en solnedgång. Och folk som kommer snart och köa vägen lång. För skyltarna i städerna i full neon, de säger bussen går till Johnny Vion. Någon då så gå, åk eller gå.